Din lilla jävla råtta. Du hade kunnat gett mig lite. Du hade kunnat fixa de här jävla lånen. Då hade inte vi behövt hoppa runt på några jävla soffor i tre jävla år. Lyssna nu. Jag försökte skydda er, okej? Det fattar du väl? Det är bara... Du litar inte på mig. Det är klart som fan jag gör det. Du är den enda jag litar på. Cash är våra, okej? Det är dina och mina pengar, okej? Men nu måste du göra som jag säger. Det är inte läge. Okej? Hör du mig? Säg vad jag ska göra. Oh.